Hallå, hallå! Välkomna till Douglas till mig, Douglas. Idag ska jag testa en helt vanlig let's play. Jag loggade in för typ 3 sekunder sedan. Eller typ mer, 5, 10. Men i alla fall, jag tänkte börja en ny serie. Äventyret. Hitta bara på någonting. Jag vet inte. Nej! Ja, okej. Okay. Schysst. Men, ja. Jag tänker hugga trä nu. Men jag vill inte ha såna där. Jag vill ha vanliga. Om jag har tur kanske jag hittar någon by. Oh, hej. Hugga trä med handen. Hugga trä med trä. Jag typ aldrig lyckas med såna liksom typ. Jag glömmer alltid bort och göra videos, men den här gången ska jag lyckas 2016. Och öken. Jag sa att jag är lite tyst, men alltså. Jag vet inte varför. Kyckling. Alltså. Då gör vi så här då. Där fanns till. Så. Kyckling. Så, nu kan jag jobba lite till. Vi ska ta väldigt mycket verktyg här. Jag menar sten. Självklart. Alltså typ alltid när jag hugger block så duckar jag. Jag vet inte varför, men vad är så? Känns att jag ska ramla ner någonstans eller så. Oj, det här var mer än sugig. Hugger den här raden bara mer. Eller en stack. Så jag vill utforska nu. Så.
så. Hejdå. Nej, det ska ett litet minne från första avsnittet ska. Nej, det är... En gång så hoppade jag på en karaktär som inte skadades, men det var i Sverige. Ja, man kan ju ta lite kaktus också och göra lite kaktusfarm. Om man vill, eller så. Och lite sand som glas på vårt hus eller så. Och lite sånt här, varför inte? Tror vi hittar något ökentempel? Men jag vet inte, men jag vill att ni ska tumma upp detta videoklippet eftersom det är första. Där kommer jag typ, vi får se om det är typ att jag bara kommer hålla på lite eller om det bara är detta avsnittet. Okej, vi tar ett ökentempel. Spännande. Åh, vänta, jag vet vad jag ska göra. Men vi kör nu. Inga mobs. Jag har ju sten så att det räcker. Inte på plattan. Ben och en diamant och mer ben. Oh yeah. Det är klart att man ska ta sisterna också. Och så ska man ju ta TNT. Why not? Ja, varför inte när man nu håller på? Inga mobs. Det var bra. Nu när jag hittar kol så. Jag håller bli så stressad. Mm.
diamant i första avsnittet. Visst, det skulle jag säga. Det har nog blivit natt nu. Det hackade till lite där, när jag hade bara några skelett. Och får. Yes. Man får ju mat av få, så jag vet inte varför jag undrar så varför jag dödar fler. Ska jag nå en dubbelsäng kanske? Okej, ett slag nu då. Nu ska jag döda en liten creeper här. Där. Bam. Nej. Ja, men tack och lov, kolla, gilla, kommentera på vad jag ska se snart igen. Jag kommer på torsdag, så hej då!